Sirius-TV presenteras av Salgado Kommunikation. Kryss i premiären mot regerande svenska mästaren Hammarby. Nederlagstippad av alla, men en poäng mot Hammarby. Vad säger du? Tycker jag är en jäkligt bra insats. Går ju spela ungefär 20 minuter och sen börjar det hoppa lite. Jag tycker vi löser det jättebra. Vi har mycket vi kan ta med oss från den här matchen. Så, vi är inte färdiga än med vårt spel, men det var skönt ändå. Jag tycker det var rättvist. Vi behöver inte skämmas alls för den här poängen. Kan du nämna något specifikt ni kan ta med er från matchen idag? Ja, att vi vågar spela när det är bra is, när vi möter bra motstånd. Absolut. Vad tyckte du om isen idag? Ja, men den är ju som den är när man spelar ut. Det är bara att köpa det. Den var väl hårdare än vad den var igår när vi tränade på det. Men som sagt, det gick att spela ungefär 20 minuter. Mm. Vad hade ni bestämt? Hur skulle ni spela innan och hur blev det sen? Ja, vi hade en gameplan på att vi skulle lyfta lite sen isen var dålig och försöka få fast lite bollar och sådär. Sen skulle vi försöka, när isen var bra, då försöka spela vårat spel. Mm. Hur känner du på kommande matchen nu? Ni har ganska tuff start ändå med många liksom bra lag och så. Ja, vi vill ju möta dem någon gång, så det är lika bra vi kör vidare nu. Ja, men jättebra. Tack så jättemycket Piero, grattis. Tack Magan.